Bredbandskollen är ett mätverktyg på, som går att komma åt via webbsida, www.bredbandskollen.se. Och man kan lätt mäta upp vilken hastighet man har på sin bredbandsanslutning. Mm. Och det drivs av .se som är en oberoende organisation. Så att det är heller, man behöver inte oroa sig för att det är kopplat till sin operatör eller att ens operatör fejkar resultatet. Så att säga. Om jag har förstått det rätt så har ni 40 000-50 000 mätningar per dag. Det låter ju otroligt mycket. Precis, och det visar väl egentligen på att behovet är väldigt stort. Att många användare där ute har behov av att mäta sin internetanslutning. Och varför har de det? Ja, det kan finnas flera orsaker. Alltifrån, det är såklart det enkla svaret är väl att operatörerna kanske inte har rent mjöl i påsen. Men förmodligen är det inte riktigt så i alla fall. Utan i många fall så beror det på att användaren helt enkelt inte har gjort rätt i sin installation. Eller har problem med sin dator eller sitt lokala nätverk. Och på Bredbandskollen så har vi också något som vi kallar för åtgärdsguiden som är ett väldigt bra verktyg där man med hjälp av några enkla filmer på ett par minuter styck kan få en väldigt snabb introduktion till vilka saker som påverkar hastigheten på sitt bredband. Mm. Så att det är ett lätt sätt att helt enkelt gå igenom och kolla att göra en hälsokontroll på sitt bredband så att säga.